Välkomna till den här videon. Jag trodde nog inte att jag skulle göra mer videos på YouTube, för jag har fått så mycket frågor om att göra fler vloggar och har bara skrivit att så här, nej tyvärr, det kommer inte komma mer, jag känner mig klar med det. Men senaste tiden har jag själv verkligen uppskattat att börja kolla på vloggar. Jag tycker att det är så mysigt och kände att gud vad mysigt att få filma lite härliga, mysiga, fina vloggar. Att få prata lite mer, dela med mig ännu mer än bara korta klipp på Instagram. Så att ett av mina mål och intentioner för 2023 är att göra typ en vlogg i månaden. Och det är precis det den här vloggen ska handla om. Mina mål och mina intentioner för 2023. Jag har börjat med morgon som jag brukar, med att göra lite varmt citronvatten som jag njuter av nu, innan jag laddar mig liksom med ny energi på min matta. Och ni får helt enkelt följa med mig en morgon här hemma, och så ska jag visa lite och berätta om mina mål och intentioner. Skål! Ett av mina mål med 2023 är att få in daglig meditation och breathwork. För det är alltså, det gör så stor skillnad för mitt välmående. Och jag har redan fått in det de senaste åren som en väldigt så här vanlig del av min vardag. Jag gör det ofta. Men nu med två barn så är det lätt att det inte blir av. Och jag märker så stor skillnad när det inte blir av versus när jag får till det. Så att ett mål för mig, en intention för mig med det här året, det är att få in i alla fall 5 minuter om dagen till att få in någon form av meditation eller breathwork. Just nu är jag inne så mycket på breathwork och tycker att det är så otroligt givande. Och sen så även min träning. Alltså jag älskar ju att röra på kroppen. Det är också ett av mina absolut bästa hack för att må så bra som möjligt. Och jag känner mig extra motiverad nu eftersom att jag har lanserat mitt online-medlemskap Body & Soul Care Club, där jag delar då digitala pass med både rörelse, med yoga och pilates, meditationer och breathwork. Så att det här liksom peppar mig så mycket till att få in min egen liksom rörelse och meditation i vardagen. Det är så kul att göra det tillsammans med er som är medlemmar. Så kul att ni är så många som är medlemmar redan. Och det här är någonting av det som jag kommer satsa så mycket på det här året. Jag kommer dela lite mer senare om liksom vilka förändringar jag har gjort. Men Body & Soul Care Club, det är det jag kommer lägga jättemycket fokus på det här året. Och därför är jag liksom så himla himla peppad och glad över att ni är så många som är med i Body & Soul Care-klubben. Och nu tänkte jag göra ett pass ifrån dem. Det är det som är så himla skönt med digitala pass. Att man kan bara så här rulla ut mattan, öppna datorn, gå igenom passen, se så här, vilket känner jag för idag, trycka på play, bli guidad och sen är man klar. Ah, I love it. Så som medlem loggar man bara in här på kursportalen inne på min hemsida och så går man då till alla pass. Och här finns det då ett bibliotek med massa olika pass som är då som sagt både träning, meditation, reflektion, breathwork. Och idag känner jag för 24 minuter full body flow. Det här är ett av mina go-to-pass. Alla pass är mellan så här 5 och 25 minuter långa så att man enkelt kan få in dem i vardagen. Men just idag känner jag för 24 minuter. Nu kör vi. Välkommen till det här full body flow. Så träna en timme för att verkligen få resultat. Jag kan säga att sen jag under pandemin och sen har fått två barn så började jag göra då hemmapass på mattan. Så har jag både, alltså jag både känner och ser mer resultat än jag någonsin har gjort. Och det är framför allt är ju för att det är så enkelt att få in. Jag kan bara öppna upp datan, rulla ut mattan, göra ett pass. Det är så mycket enklare för mig att få in det i vardagen än att så här, ta mig till gymmet, vara där. Då liksom går det flera timmar. Här kan jag bara squeeza in 25 minuter, 10 minuter, 15 minuter när det passar. Ah, så himla skönt. Och korta hemmapass, det är effektivt, det gör skillnad. Jag känner mig helt slut men också stark i kroppen. Nice. Efter min rörelse så älskar jag att meditera, andas, checka in med mig själv. Och in i medlemskapet finns det också olika meditationer som sagt. Så nu tänkte jag göra en så här 5 minuters tacksamhetsmeditation. Och sen skriva lite. Så himla skönt. Jag känner att jag kan sitta kvar här hur länge som helst.
Men jag passar ofta på att träna och meditera när Zoe sover. Så nu ska jag också passa på att hinna duscha innan hon vaknar. Och sen ska jag göra frukost och sätta mig och checka in lite. Så får ni följa med på det också. Ni som följer mig på Instagram vet ju att jag är besatt av matcha. Och det blev jag för typ ett år sedan. Jag drog ner på kaffein under min första graviditet. Och märkte hur bra jag mådde av att inte dricka så mycket kaffe. Men drack mest koffeinfritt kaffe. Och sen för typ ett år sedan så blev jag kär i matcha. Och nu kan jag inte tänka mig ett liv utan matcha. Matcha innehåller ju också koffein, men det ger en mer så här långvarig effekt. Bara liksom, kaffe ger ofta en så här topp och sen en dipp. Medan matchan ger liksom en mer hållbar energi. Och för mig är det, alltså jag blir lycklig i själen när jag dricker matcha. Så nu ska jag göra mig en liten kopp. Och det jag också gillar med matcha, det är liksom själva ritualen av att göra det. Och i vissa månader så märker jag hur jag själv bara står och så här vispar snabbt. Och försöker jag så här, Jossan, njuta av det här. Den energin jag liksom gör matchan med, det är den jag kommer att dricka. Så då försöker jag ta mig lite tid och göra till en mysig stund. Och då njuter jag ännu mer av det. Vaniljpulver, så naturligt vaniljpulver och lite kardemumma i. Det blir så gott. Och sen kör jag lite blåbär på det och lite mandelsmör. Så det är fullproppat med massa bra energi så att man orkar det dagen. Och så älskar jag den också, så måste jag också få lite grann. Jag älskar inte att göra juice, men jag ska dricka juice. Men det tar så jäkla lång tid. Men nu har jag äntligen gjort lite grön juice igen. Och det här är selleri, citron och ingefära. Så det är en riktig grön boost. Alltså nu efter att vi har varit i Thailand och jag åt så här mat som inte riktigt min kropp är van vid, så var liksom, jag kände sånt skift i kroppen. Och nu när jag kommit hem och bara varit hemma i några dagar, ätit den mat jag brukar, den mat jag mår bra av, så är det som att min kropp, alltså det kändes sånt skifte. Det är verkligen så viktigt det vi äter, det påverkar hela vårt välmående. Inte bara liksom fysiskt utan verkligen emotionellt, spirituellt. Ja, men psykiskt på alla plan. Mitt mantra, jag vet inte om det är mitt mantra för hela 2023, men det är i alla fall just nu. Det är do less, feel more. Och för mig är det att så här, jag har haft flera år där jag bara har gjort hela tiden. Och undermedvetet för att slippa känna efter på riktigt. Men senaste året har varit jätte så här, transformerande för mig. Och nu är det verkligen så här, ta mig tid i vardagen till att känna mera, vara mer med mig själv. Och en viktig del för mig då är just att checka in med mig själv. Det var därför jag tog fram min nya bok som jag släppte precis innan jul, Soul Planner, som är daglig check-in för mind, body and soul. Det är så här dagliga frågor man kan svara på för att checka in med mind, body och själen. För att få bättre koll på hur vi mår, så att vi kan få bättre koll på vad vi behöver för att må bra. Så att ta mig en lång stund, eller så, till frukosten och så här skriva av mig. Äta en näringsrik, härlig frukost. Alltså det laddar min själ och gör att jag mår så bra inifrån och ut. Alltså ditt face så, jag orkar inte vara gullig. Jag kan liksom ha en hel vlogg av min kärlek till matcha. Men. Så på tal om det här med do less, feel more, innebär också att jag kommer det här året välja mina jobb otroligt noggrant. Vad jag lägger tiden på också liksom, så jag är med henne i vår, sen i höst kommer jag börja på förskolan. Så jag vill verkligen så mycket tid som möjligt med att kunna hänga med henne, ha sköna dagar hemma. Så att jag kommer vara superselektiv. Men som sagt, en grej som jag kommer göra mer av det här året är att försöka göra en vlogg i månaden ungefär. Och det ser jag så mycket fram emot. Och det vore så kul om ni vill kommentera vilken typ av vlogg ni ville se. Vad ni tycker skulle vara kul att få hänga med på, så får ni jättegärna kommentera. Dags att göra lite pannkakor till Zoe. Och jag gör någon bananpannkakor vibe. Fast jag kommer ha i lite quinoa i, så att de blir lite mer matiga. Thank you.
jäklar mina ben, det är så träningsverk. Ett av mina mål det här året är att foodpreppa mer. Jag gillar ju verkligen att laga mat och det här är ju någonting som jag har upptäckt senare i livet. Alltså förut så lagade jag aldrig mat, jag visste knappt hur man använde chark. Men senaste åren så har jag lagat mer och mer mat och jag älskar det. Det är en så stor del av min vardag nu och en så viktig del. För att maten jag äter påverkar mig så otroligt mycket som det gör för oss alla. Men jag hade för flera år sedan jättemycket problem med magen. Det var också det som gjorde att jag började laga mat. För att jag hade så mycket magknip. Att jag inte visste vad jag skulle ta vägen. Jag hade så ont i magen så att det ledde till att jag var liksom tvungen att börja förstå vilken typ av mat jag mår bra av. Och framförallt att jag mår som allra bäst när jag lagar min egen mat. Så att jag foodpreppade igår. Jag har kokat quinoa och gjorde en gryta. Så det är också så jäkla skönt när man har foodpreppat. För det gör vardagen så mycket smidigare. Så det här året vill jag foodpreppa ännu mer. Jag vill liksom gå in ännu mer på min matlagning, laga ännu mer feel good food som jag kallar det. Jag har ju en matkurs som heter just feel good food som innehåller massa recept och massa info som har blivit superuppskattad. Men en så rolig grej är att jag också ska göra feel good food kokboken. Alltså, jag, som jag sa tidigare, så har jag försökt liksom dra ner lite på tempot nu. Jag har gjort väldigt många förändringar i mitt jobbliv senaste året. Så att jag nu fokuserar ännu mer på att göra mina liksom onlinekurser. Framförallt då mitt medlemskap och jobba med mina grejer. Och sen också vara föräldraledig så mycket som möjligt. Så att för den här kokboken skulle jag först tänkte ge ut den liksom i maj. Så att det skulle bli inför sommaren. Men sen så kände jag verkligen in. Jag pratade med mitt förlag och vi kom fram till att det är mycket bättre att ge ut den vid nästa år. Så att jag inte behöver stressa. Så att nu är min plan att ge ut den om ett år. Och det känns så bra. Så det är vår och resten av året så kommer jag också ha som mål att göra klart min kokbok. Det ska lagas mycket mat här hemma. Jag ska ta så fina bilder och skapa så härliga recept. Så den får ni inte missa. Men om ni vill ha ännu mer matinspiration redan nu, spana in min onlinekurs. Typ varje mål som jag äter hemma med är surkål. Det här är en fröjd för vår mage. Att boosta med typ, alltså man kan ha bara en matsked till typ salladen eller grytan så här. Jag tycker att det är gott, men det är också så bra för våra magbakterier. Så hett tips att ha en burk surkål i kylen. Lite havrebjörk och kanske en liten bit choklad eller något i det. Som sagt så gillar jag ju matcha. Jag gillar kaffe också. Men när det blir kaffe då blir det matcha choklad. Alltså den här matcha chokladen är så god. Och den är så god. Jag köpte den ifrån, det är typ ett varumärket som jag tror är från Berlin. Ja, Berlin. Och jag köpte in det till Ola Mull för att jag bara, vi måste sälja det här för det är så gott. Och den här chokladen som har matcha och rostade nötter är ljuvlig. Perfekt snack. Ett annat mål för det här året som jag har, det är att läsa mer böcker. Nu när min kära lilla bebis äntligen har börjat sova bättre så kommer jag ju kunna ha en kvällsrutin igen. Alltså ni förstår inte hur peppad jag är. Alltså jag fick ju 2 barn på 1,5 år och båda har varit dåliga på att sova. Alltså extremt. Så att Mio kunde väl liksom aldrig ligga ner så vi fick gå i skift och Zoe har vaknat 1 eller 2 gånger i timmen. Så att nu sover hon hela vägen till fram klockan 5 och det är ju i alla fall fram till klockan 5. Det är liksom en tidig morgon. Mio vaknar också oftast 5. Så är vi vana. Så att nu har vi i alla fall vet jag att så här, jag kan gå och lägga mig på kvällen. Jag kan lägga mig och läsa. Jag behöver inte vara liksom orolig att hon ska vakna. Det är liksom mest den här psykiska grejen. Att man vet att man när som helst kan bli väckt. Så nu kan jag liksom mysa till det med en liten kvällsrutin. Hon sover i sin egna säng. Och då kan jag börja läsa igen. Och först ut är, här är min lilla
kvällshörna kan jag ju visa också. Här har jag den här som jag köpte i New York, som är en liten mist som jag mistar liksom sängen med. Som är lite så här calming, härlig essential oil blend. Sen har jag mitt blå kalcitton ifrån Ola Moon, som är en kristall som står för så här själslig avslappning, som ska hjälpa oss att sova bättre. Jag har min diffuser. Jag tänkte att jag faktiskt ska göra en kvällsrutins vlogg nu när jag äntligen kommer ha tillbaka min kvällsrutin, så att det kommer. Men först ut i alla fall av boken jag ska läsa är den här, och jag är så peppad, och jag älskar att lära mig saker, jag älskar att lära mig nya saker inom kost och lära mig saker som hjälper mig att må bättre, och jag tror att den här kommer hjälpa mig så mycket, för att jag har alltid varit så sötsugen. Sen har jag sedan några år tillbaka ätit inte vanligt godis och försökt ner på vanligt socker, men jag är fortfarande väldigt sötsugen. Så jag hoppas att den här kan hjälpa mig, inspirera mig till att få lite mer balans. Näst ut tror jag är den här, som jag hade tänkt att läsa nu, men så såg jag att den där hade kommit, så den fick bli före. Den här är jag sugen på att läsa, hört mycket fint om. Och sen så har vi även den här som jag är taggad på. Men sen kan jag ju även säga att jag har en full bokhylla där borta med sjukt mycket böcker som jag inte heller har läst. Men i alla fall, en sak i taget. Och först ut är den här. Så mysigt, hörni, att göra en vlogg. Så kul att ni har kollat. Och som sagt, det kommer fler vloggar. Så kommentera gärna vad ni vill se. Och så länge ses vi på Instagram.